Tjena allihopa, välkomna ska du vara tillbaka till en ny video. Och idag hade jag tänkt reagera på lite musik som min farsas kompis son har producerat. Och ja. Hans producentnamn är pregame och han heter då Linus, ja. Men och innan någon håller på som så här, jag länkar allting, alla låtar, hans spellista som av låten som han själv har producerat i beskrivningen. Och så att jag inte får någon upphovsrätt på den här videon, så säger jag att jag har pratat med Linus och han har godkänt att jag gör video på det. Så jag tycker vi ska då reagera på 5 låtar plus en liten specialare som, ja, ni säkert har sett i beskrivningen, som han då har proddat. Men låtarna heter, vi börjar med en låt som heter Lil Kiki. Så vi ses. Jag hittade då inga låten på YouTube, så vi har låten här i bakgrunden, Spotify. Så vi sätter på den. Låten kommer då från högtalaren och basen, ifall det är konstigt ljud. Han är då ålänning som har producerat där. Så det var då Lil Kiki med, vilka var det? Mako Makeba, Vino Grapp och Snowboys. Så in och lyssna, länk i beskrivningen. Så då går vi till nästa låt. Och det var en låt som heter Battle Down. Och den som har gjort låten, Saint Petre, eller hur man uttalar det, jag vet inga. Men då vi ska kolla om vi hittar den på YouTube. Annars blir det face reaction, låten i bakgrunden. Så ja, just det, man måste ju recensera förra låten. Men vi går tillbaks till Mako Makeba. Och alltså, det var ganska samma stuk genom hela låten. Jag har hört mycket bättre låtar. Det är ingenting jag skulle välja att lyssna på. Och om det hade kommit på radion så skulle jag säkert ha kolla om jag hittar någon annan att lyssna på. Det går att lyssna på, men det är inte något jag skulle välja att lyssna på. Och det som kommer på radion väljer jag att lyssna på. Så kommer det en låt som jag inte skulle välja att lyssna på, så ja, då byter jag kanal. Men vi ses. Och nu ska vi ha Battle Down med Saint Petre. Samma sak här, jag hittar ingen musikvideo. Det fanns på YouTube,
Det fanns på Rap Nations kanal. Så då är det bra. Det är bra. Men då, eftersom den inte fanns som musikvideo, så lyssnar vi på Spotify, högtalaren, face reaction. Så det är nice. Vi börjar nu. Bottle down med Saint Petre. Jag gillar introt. Jaha. Det har speciellt tempo. Det här är bra. Det här är bra. Det här skulle jag kunna välja att lyssna på. All up in my feels, got a hole I need to fill. Ain't much sad liquor can't replace ya. Bad bitches, dollar bills, y'all. Song review. Det var nice. Det här var bra. Det är någonting jag ska välja att lyssna på. Tänk att en ålänning har producerat där. Det är nice. Riktigt jävla nice. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är... vad heter det? Alltså jag får knappt ord ur munnen. Det där var bra. Riktigt bra. Vi går till nästa låt. Och den heter Nintendo. Det är nice. Det spelar man på när man var liten. Vissa kanske gör det fortfarande. Ingen vem vet. Inte jag. Men det är Ivor som har gjort den. Så vi tar och lyssnar på den. Jag sätter på den nu. Jag gillar stuket. Det här är fett nice. Det här är bra. Linus. Ej. Riktigt bra. Ivory var det som hade gjort det. Han Ivory, han ska ni kolla in. Länkar artist i beskrivningen. Och sen, men det här, alltså det här var riktigt bra. Jag diggar rösten, jag diggar flowet, jag diggar allt. Det här var liksom 10 av 10 liksom. Nästa låt vi har heter Svävar. Och den är då gjord av Jakob. Vem fan är som dig? Jakob. Där har vi saker liksom. Vem fan är det här? Jag måste lyssna på de här mera. Här är varje jag med tiden långt från den som nu på stigen. Bara börjat så lirig, bara börjat så lirig. Släppte 300 och solen, jag klev in och satte tonen. Jag ser allt för många kronor, ingen tanke bakom ordet. Jag som ny kärlek. Studsa, studsa, jag aldrig quit. Abo, alltså riktigt, riktigt jävla bra alltså. Men fan är som Jakob. Och men fan är som Erik.
Riktigt jävla bra alltså. Det är sån här musik jag diggar på riktigt. Och Linus som har proddat. Det här är riktigt bra. Fortsätt den här stilen. Fortsätt det här flowet. Alltså, allt. Nästa låt. Midnight Ride. Näst sista för den här videon. Och den Midnight Ride är då en låt som är gjord av Grillo, står det. Står det. Ja. Så vi kör. Lyft dig själv när ingen lyfter upp dig. Du måste vara stark, inte öppen. Det är inte lätt när det är svårt. Det är inte lätt att låta bli när hon är våt. Jag kan titta. Grillo och Bo, det här är. Det här är riktigt bra. Mig i spegeln och säger att jag är stolt. Jag har koll, de är amatörer, jag är proffs. Håll din mick rätt, lär tacka min bror. Jag är cool. För allt de har gjort. Min cool, min fan. Riktigt bra. Grillo hette. Vem fan är som dig? Riktigt jävla bra. Alltså de här tre sista levererar liksom. Och den här har jag hört typ. Den. Nu har vi en låt kvar. Den har jag hört några gånger innan. Men grejen är det att jag kommer inte gå ihåg hur den går. Det är det som jag har svårt med låtar. Jag hör dem en gång. En, två, tre gånger. Och jag glömmer bort hur de går. Men. Antagligen den här videon ni har klickat in för. Och det är. Då Linus. Som har proddat. Röda sulor. Av Einar. Och det är riktigt. Stort. Att en ålänning har proddats till en av Sveriges största just nu. Men jag tycker vi klickar in på den. Vila i frid, Paki. Vi skapade leken, ska du försöka fucking leka med oss? Vi är hetast, du kan du vara hjälparen. Du är anställd, sluta leka. Einar! Du förtjänar det ökade skott. Och jag svär på gud att det gör ont inom bord. Så jag svär på gud att det är tomt i min ort. Vad fan vet du om fucking sånt idiot? Men du är inte någon i min ort. Jag är en tabbe i mitt bälte. För att tabben alltid hjälper. Folk ser grabben som är hjälte. Men hata grabben hans fälte. Fucka med mig då du bättre. Du kan inte med vårt race. Du är långt ifrån min page. Men av bröder i väster som dör för en. Du dör att. Einar, vem fan är som dig? Riktigt, alltså. Det här flow, alltså allting, är bara så jävla nice. Man bara. Om du försöker en så testa folket den. Alltså vi vill vara någon och vill vara mig. Jag know det, de vill ta mig. Ingen får mig lägga av mig. Ta något av oss och vi tar dig. Jag ska fucking bli en star, ey. Kolla bara när jag är klar, ey. Kolla bara när jag svar, ey. Kolla du ser liknar kar, ey. Samma grabbar, andra tabbar. Bilen sladdar, mörsten laddar. Morsan kladdar, guzzar gaggar. Guzzen babblar, hon har fattat. Dina guzzar, de är platta. Nu du fattar att jag fuckar. De som snackar, aina lackar. Så de kommer och de knackar. När vi samlas, då de backar. Till min mamma, tror jag tackar. Shoutout, hon går ner, hämtar flow. Jag på scen, det blir show. Alla vet, du är pro. Song review. Riktigt jävla nice, alltså. Och att ålänningar. Alltså. Det. Vi har liksom bra ålänningar. Vi har liksom bra människor på den här ön. Vi har Linus då, pregame. Vi har Nemo Valentino. Vad har vi mer? Vi har. Just det var. En någon simmare typ. Juniormästare. Just nu typ. Som har tagit någon guld i öspelen nu. Jag tror det var så i alla fall. Jag har inte koll. Men. Sen har vi ju också. En Europamästare i cross. Och jag tror det är där vi avrundar dagens video. Ni får gilla om ni tycker om de.
Om ni tyckte om det här med att jag reagerar. Och kommentera vad ni vill att jag ska reagera på om jag reagerar. Så får ni ha det bra. Gilla, prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då.